computer. Okej, nu ska vi kippa sönder. Bara sänka ner volymen så att jag hörs. Okej. Nu vart tusan är... Fan vad vi är i till. Bro! General Kelly, the Border Patrol, and the ICE agents for doing such an incredible job. This was written by Al Wilson a long time ago. This egg. And I thought of it having... Han knull mig. En till runda. En till. Tänker ni volymen? Så. Perfekt. Nu. Ej, bror. Hoppa. Oj, oj, oj. Hoppa. Perfekt. Bror, wow. Nej, bror. Ah, shit. Ah, shit. Oh my god. Super Mario, did you see that? Bro. How are you? Ah, fan, vi har 8 kvar. Eller hur Mario? Svenne och Grekland. Oppa, min bruder, kolla Grekland. Många också. Oj, oj, oj. Ingenting, jag vet. Alright, nu ska vi se. Oh, let's go! Shit. Egg! Oh my... Oh my guys! My chicken died. Oh, egg. Guy, open up. Bro! Goodbye, my friend. Oh, hey, Mario! Kurkurte! Thank you, bro. Oh, my brother! Oh, what is the music? Opa! Give me the music. What is it? Let's go, my stand. What am I doing? Shit, crap. Oh
Helvete. Tjenare, tjena. En till runda på glitch. Jajamän. Åh, oh, vad är det här för bana? Mario, min bror, hur var du? Är du var bra? Mycket bra, eller? Ja, ah, gå till den dörren, jag går till. Du! Det bästa betyder att jag vill leva att en är uppe och en. Fan, han är bakom dig, han är bakom dig. Bror, åh! Oh! Ägg. Okej, okay, jag går ner, hejdå. Ah, så gör han det. Ägg! Ägg, min bror, kolla, röd ägg. Kolla, bror, vänta, musik i min tid. Aj, han är bakom mig. Valla, bror, det är bara jag som tar ägg. Vad gör du? Han snackar bullshit. Men synd att ni inte kan höra hans meningslösa ord. Ah, vet du vad? Du offrar dig själv. Vilken... Nej, men... Åh, musik! Oj, han är bakom. Nej. Det är kul! Access denied. Kom igen. Hur många tog vi? 3 stycken. Åh, oh, bror. Det är Balkan musik. Kom. Åh, oh, vänta, va? Ja. Jag tror vi var 2. Yo. Sup, G? The fuck? Jag vet inte, men du, han är på väg att dö. Du, vad är du? Oj, och jag är här nere och känner mig väldigt trygg så här. Ägg! Ägg! Yes! Nej, jag får att jag ska dö. Ah, det är bra. Mario får på att dö. Mario står där. Va? Nej! Va? Oh shit! Sprick! Kom. Nej, du är helt meningslös. Hoppas du dör. Håll käften. Musik? Fan, ingen musik, jag är rädd. Move, your ass, han är bakom. Ägg! Eller vad fan den är. Färgat ägg. Eller pump. Åh, en tick! Där! Så där, ja. Vet du hur många stycken vi har? Mario, vi har bara en kvar! Jag kommer rädda situationen. Kolla där! Ser du vad jag gjorde? Vi vann på grund av mig. Så. Jag skiter i vad du har gjort. Nej, vänta, hur fan lever jag? Hur lever vi, Jumas? How are you alive, bro? How? Bro, tell me, please. You have hacks, huh? No? And how, bro? Vadå shift lock glitch? Tror att jag spelar in det, alltså, när vi var över. Åh nej, inte den här banan, helvete. Vi kör den. Åh bror, jag kommer också till dig, bror. Tror du jag har något bättre att göra? Åh, musik! Åh, jag vill dansa lite. Åh, jag dans 2. Hoppa, mycket fin musik. Jag hör ingenting. Låt oss sätta på. Så. Åh, oh, nu kommer vår hjälte. Kom, mycket fint, kolla, han ska gå kring oss. Du vet, åh nej, han tar mig bara. Oh shit, vad ska det? Damn, han tar mig bakifrån. Shit, han fick mig att finisha.
Nej, vad händer? Tusan. Vänta, jag måste... Vad tusan är ni? Där! Kolla, jag står där! What the fuck? Kolla, jag står där! I'm still like... Hey, don't touch me! Bye! Vänta, är det en till person som kör? Ja. Det är till! Bror...